Ja, välkomna hit allihopa. Nu är det dags igen. Det känns ju som det inte var länge sedan sist, men Ulf kom in lite senare, men till det så kanske vi kan vara mutad. Välkomna hit som sagt. Ni är ju Tyck och bra-sällskapets faktiskt sista månadsmöte. Nu den 30 november, ibland har vi en vecka in i december, men nu blev det så här denna gången. Så att vi har ju som vanligt ett program som jag ska klicka fram här för övrigt. Ett ögonblick ska vi se om jag kan fixa till det här lite grann. Som ju består av dels några korta inledningspunkter som är ungefär halva första mötet. Sedan har vi en paus och sedan har vi ju huvudföredragshållaren. Och han blir alltid ganska ovetande om det som kommer hända just nu. Usually not aware of what is happening right at this very moment. But this is when you get this enormous applause. Santi Roca Fàbrega, please rise. So thank you very much that you wanted to come, and we'll have more reason to thank you later, I'm quite sure. Y bienvenido. Då är vi väl faktiskt rakt in i föreningsnytt. Och innan vi börjar, jag skulle bara lägga den här närvarolistan. Det finns en närvarolista som jag nu vill skicka runt. Den är frivillig att skriva på, men vi ser ju hemskt gärna att vi får lite bra statistik när ni är här. Så varsågoda och gör det. Men då Ulf, då är vi ju på föreningsnytt. Och har du din lilla grej där direkt? Då kan jag väl berätta då. Den enda jag säger av er, det är faktiskt vår älskade ordförande, men det räcker ju i och för sig blir över. Absolut. Jo, som framgick av det senaste nyhetsbrevet, vilket bör vara nummer 104, som ännu inte är utlagt, Peter. Det kanske du skulle göra så småningom. Men kort och konkret, den 16 december med start klockan 12:30 uppe på Tyck och bra-observatoriet i vår lilla föreläsningssal, så träffas för första gången i år och för sista gången också den historiska klubben. Och denna gång ska vi prata om en astronomisk klockemakare som dessutom var kyrkoherde ute i Fjälje, och där i den kyrkan så står ju också ett av hans astronomiska ur. Han heter Emil Arendt och är avlägsen släkting till vår medlem Pia Sjöholm i Eslöv. Så Pia har lovat berätta med bilder. Hon lyssnar, ja. Hon är här. Ja, det är bra, jättebra Pia. Hon rådnar, tror jag. Ja. Men Pia ska få hjälp också utav, eller vad heter det? För hjälp av Claes Syltén Cavallius, som ju också, jag tror att det rent var så, jag vet inte om Claes är med ikväll. Så var de ju, familjen bodde ju faktiskt grannar med den här kyrkan. Så det är själva huvudpunkten. Sen blir det lite andra grejer också, lite litterära grejer om varför har Björn Ranelid skrivit om astronomi i sin senaste roman till exempel. Det är sånt vi får väl titta på lite grann. Och vi får väl också planera någonting till våren. Så att, men alltså den lördagen den 16 september är alla medlemmar. Vi brukar ju vara 15-20 pers på de här historiska klubbens möten. Den här gången gör vi alltså ingen utfärd annat än till vårt eget observatorium. Så att, och vi har ju faktiskt hållit på i över 10 år. Det är inte klokt egentligen. Och våra närvaroprinciperna är mycket enkla, att vi ska ha minst eller max ett möte per termin, och det har vi hållit så far. Så slut för mig, vi ses då den 16, men innan dess har vi ju ett annat stort jippo också där ute, men det kanske ordföranden kommer att prata om nu. Tack, ja. Absolut. Tack så mycket, tack för mig. Tack. Hej då. Ja, det är helt riktigt. Ska vi säga några ord om detta, Mirja då, som ingår i denna organisationskommitté? Och det får du göra här framme. Annars hörs det ju inte. Ja. Här framme alltså. Nu är det så att Tyck och bra-observatoriet fyller 50. Och de fyller 50 nu i december.
Och vi ska ha ett jubileumsfest. Och det har gått nu meddelande till medlemmar. Och nu är det sista chansen att anmäla sig. Det är några få platser kvar. 3, 4, möjligtvis 5 platser. Så anmälningar till mig per mail. Eller... Men kan du säga lite mer om bara liksom varför vi har den här festen? Ja. Eller ska jag? Ja, jag har inte varit med mer än kanske drygt 10 år eller någonting sånt. Så, men alltså inte 50 år. Nej, alltså dessvärre så finns det en del som har varit här faktiskt. Inga namn nämnda. Men observatoriet byggdes och invigdes ju då i december 1973. Va? Och då tycker vi att det finns liksom orsak att uppmärksamma det. Det har vi i och för sig gjort på andra sätt under året redan. Icke minst genom att vi ju har anskaffat och monterat och satt upp ett jättefint nytt teleskop i den ena av våra 2 observatoriehus. Så att man kan säga att vi har varit firande under hela året, mer eller mindre. Men där är några platser kvar. Vi bjöd alltså in några personer då som har varit aktiva under den här tiden först. Liksom, och sedan har då övriga medlemmar fått en möjlighet att anmäla sig. Så är det med det. En sak till som jag gärna vill nämna. Det var ju att i torsdags för en vecka sedan så hade vi ju ett väldigt trevligt och lyckat möte ute på observatoriet som jag själv var med. Men vår gästartist, höll jag på att säga här, Bengt, kommer att han kommer att höra synas en hel del ikväll. Så därför säger jag det nu att det var han som höll det mötet. Och det handlade om en skärmbildskurs, höstens skärmbilder. Hösten som vinters kan jag väl tänka mig. Så att där var ju absolut fullt. 50 var anmälda och 40 kom väl dit i alla fall någonting i den stilen. Så att det på många sätt var det ju alldeles utmärkt. Lyckat möte. Ska se om jag kan gänga alla mikrofoner här. Så jättebra. Bengt, du kommer jag hålla ett nytt möte i det är också sagt. Det kanske du kan. Det är den 18 januari. 18 januari. Upptagen 18 januari genom vårens skärmbilder. Och det är ju en utbildning även i stellarium. Att kunna lära sig att använda stellarium. Vårens utbildning, skärmbilder och utbildning på stellarium. Ja. Jag bara upprepar lite här. Ja, och jag kommer även berätta vad det är för samband mellan en galax i jungfruns skärmbild och den sista tyrannosaurusen. Ja, det är ju en sån här teaser. Det är en teaser, ja. Okej. Vad fint. Sen har vi en till punkt här på föreningsnytt som ju är viktig kan man säga och lite mer formell. Så då tänker jag att vi ska ta den och tänker jag mig att jag ska visa det här istället. Detta är ju en av våra sidor på arrakhis-projekt om man går in under verksamhet och sedan eller aktivitet och medlem eller något, jag kommer inte ihåg exakt. Och där står ju precis allting om våra nuvarande medlemsavgifter. Framförallt så står de hur stora de är. Och det står också vad man får och inte får för de olika typerna. Så att ni ser då att den så att säga, standardmedlemsavgiften är 415 per år. Och sen som familj då med vissa krav då som är specificerade någonstans här. Så kan man nog gå med som en familj och det är 515. Och sen har vi då ungdomsmedlem 175 kronor per år. Och alla de här 3 kategorierna kan man om man kollar på kryssen där inse att då får man vår tidskrift Populär astronomi som ju även är vår medlemstidskrift. Om man nu inte är jätteintresserad av den så kan man också bli budgetmedlem till sista kategorin 175. Så att detta är ju de medlemsavgifter som vi har just nu. Och jag kan säga att man vill ju alltid ha in mer pengar till föreningen naturligtvis. Gärna någon miljon hit och dit, det skulle inte skada faktiskt. Men vi har ju ändå en ekonomi. Jag ska säga att vår medlemsavgift är ju tätt förbunden med Svenska astronomiska sällskapets avgifter. Eftersom vi ju betalar huvuddelen av våra medlemsavgifter just för att den här tidningen ska vara vår
tidning. Vi betalar då en lägre avgift än vad man gör om man går direkt in som medlem i Svenska astronomiska sällskap. Men i bägge fallen får man ju den tidningen. Jag har hört då från säker källa att det Svenska astronomiska sällskapet planerar inte att höja sina avgifter. Det gör man ju inte för övrigt förrän vid årsmötet. Och det är ju egentligen alldeles för sent för vårt hanterande här. Så vi vill ju gärna ha det klarlagt redan innan årsskiftet. Därför har vi det på det här mötet ju. Och kontentan av detta har vi också diskuterat i styrelsen givetvis, är ju att vi behåller de här avgifterna oförändrade. Finns det några synpunkter på detta? Någon som absolut vill höja? Nej, jag ser ingen som vill det. Kan vi då helt enkelt besluta att vi behåller dessa medlemsavgifter även för 2024? Ja, ropas det. Ja. Jag tänker försöka att, om jag klarar av det, att hålla mikrofonerna avstängda ute i etern så att säga här. Okej. Då var det klart. Och då är vi tillbaka här på dagordningen i själva verket. Och nej, det är vi inte riktigt, för jag har en sak där jag faktiskt skulle vilja visa också. Och då får jag dessvärre byta mellan olika skärmar här. Men det gör ingenting, jag kommer ändå att behöva göra det. Och som vanligt är det ju lite där man får manipulera. Då ska vi se om vi kan dela den skärmen då. Det måste ju vara den där, va? Eller nej då, den är det. Tack för det. Ja, ni ser ju ett gammalt teleskop här, eller hur? Hoppas jag. Och det är ju så att jag har fått en hälsning från Dennis Dragins, som gör en god vän till sällskapet och har varit medlem, jag höll på att säga, inte var 1937 kanske, men han har ju även varit marsmedlem under många år och är ju en framstående astronom som ju är en god vän till oss också. Nu inser jag för övrigt att jag ska minska lite på ljuset här. Som ju hållit föredrag här många gånger. Jag räknar med att kanske locka honom till att hålla ett föredrag även nu under nästa vår. Det får vi se. Men han jobbar ju under perioder för ESO nere i Santiago i Chile, men just nu befinner han sig på en konferens i Montevideo, Uruguay. Så han skickade några bilder här. Han tackade för den här inbjudan som han inte kunde komma till, alltså till 50-årsjubileet. Men han skickade ett par tre bilder. Jag hoppades på att han skulle kunna komma in och kommentera dem själv, men vi lyckas med. Så detta är ett gäng amatörastronomer i Montevideo således, som då använder det här teleskopet enligt vad Dennis berättar för att bland visa solen med ett neutral mörkt filter således. Och även visar då saker på kvällarna på stjärnhimlen naturligtvis. Jag har då lite svårt att kommentera de här i detalj, de här bilderna som ni förstår. Jag gissar att det där är då det observatoriet som det teleskopet befinner sig i. Det finns också ett planetarium här. Det är, just det, bra. Som lär vara Sydamerikas första eller äldsta från 1955, om jag minns det rätt. Så att det var en liten hälsning kan man säga från just ifrån Dennis. Och det var väl det jag tänkte säga där. Så i själva verket så är vi på nästa lilla punkt här. Ja, och då ska jag säga, det borde jag sagt från början, att vi får tyvärr inga nyheter från rymden den här gången. Och det beror lite på att jag inte hade kommunicerat tillräckligt väl med Thomas Diaz som ju normalt håller detta. Men han har förhindrat att göra det ikväll. Va? Det skulle jag sagt från början. Så att vi kortar av lite grann den punkten för helt enkelt utgå. Om inte det är någon som annars spontant vill säga någonting. Jag menar, det var ju en sån här Starship-uppsägning för 2 veckor sedan någonting ungefär. Va? Och till skillnad från att Sydsvenskan skrev att det var ett totalt fiasko, så var det ju att det var en väldigt lyckad uppdelning. Det lyckades
lyckades komma ut i rymden första gången med Starship. Och de lyckades separera första steget från resten av raketen. Så att ni som läser fysiska, ni såg en sån här liten artikel från TT. Det hade en sprängdes likadan som ni gjorde första gången. Nej, inte riktigt så. Men det var alltså en lyckad uppskjutning och de var mycket nöjda med den trots att den då inte gick ett varv runt jorden som var tanken. Om det hade varit riktigt lyckat. Och det var en större raket än Saturnus 5 då. Den största någonsin med andra år. Som gick upp i rymden, så att helt misslyckat var det ju inte riktigt. Okej. Någon ytterligare som vill lägga fram någonting här på den här punkten just nu? Vi får naturligtvis tillfälle att återkomma till rymdfartsnytt. Det händer ju saker hela tiden och på lite längre sikt så handlar det ju om att komma till månen igen och så vidare. Så att, okej. Då lämnar vi det. Och då är vi på månadens astrobilder. Även om jag tog lite speciell ordning här. Och det var ju så när jag skrev den här dagordningen för ett par veckor sedan så utgick jag från att det skulle gå att få någon att ställa upp med lite bilder. Och utan att jag visste det på förhand. Men det stämde i alla fall så att det fungerade. Så att jag har några bilder här som jag kan visa. Och i bara någon ringa mån kommentera faktiskt. Så att ska vi ta och titta på något av dem. Någon här kan jag i alla fall kommentera. Det här är nämligen en galaxbild som ingår då i ett av de gymnasieprojekt som nu är på gång ute på observatoriet. Det är alltså en grupp ifrån Stockholm, 2 tjejer, som har föresatt sig att bestämma ingenting mindre än Hubble-konstanten. Det har ju gjorts några hundratals gånger tidigare i astronomins historia, men det är väl inte så att de riktigt kommer att kunna lyckas med det. Det är ju en ganska ambitiöst projekt. Och vi diskuterar lite fram och tillbaka vad som skulle vara realistiskt att göra. Och då hade de letat fram ett antal galaxer som de kunde mäta rödförskjutning på genom att titta på de spektra som fanns för de galaxerna. Så då kan de få den informationen. Och sen är det då lite grann frågan om avståndet till de här galaxerna. Och det blir ju väldigt grova uppskattningar. Men om man då väljer att en viss typ av galaxer då, som ju helst ska vara så homogen typ som möjligt, det vill säga spiralgalaxer, som ju i och för sig kan vara väldigt olika inbördes storlekar, men ändå. Och tar några bilder av lite olika spiralgalaxer som då ligger på väsentligt olika avstånd från varandra. Så kan man ju få en viss uppfattning om detta i varje fall. Man kanske då får anta att en sån här galax är kanske säg 100 000 ljusår i diameter, ungefär som vår vintergata. Och då kan man uppskatta avståndet eftersom man mäter upp vinkeln ju som galaxen upptar. Så den är den första i en serie bilder, den bästa också ska jag säga då, som de gjorde i det projektet nyligen. Ja, det är Thomas Diaz och vad heter den våran? Kim Iskov var ju ute på observatoriet, eller delvis Thomas var där ute i varje fall och satte igång teleskopet och höll igång och hjälper till det med det som man behöver hjälpa till med. Det är en del som man behöver göra där ute när det fjärrstyrs. Så dessa tjejer fjärrstyr är då från Stockholmsområdet. Så det togs alltså en serie bilder på 4 eller 5 olika galaxer. Och detta är som sagt en av dem då. Jag minns inte nu vilken den heter, men det visar att det funkar faktiskt ganska bra. Va? Det är ju inte tal om att liksom det skulle bli den sortens kvalitet som våra mest avancerade amatörfotografer har. Men det behövs ju inte heller i det här fallet. I själva verket så är det ju, som det alltid är i gymnasieprojektet, liksom en vetenskaplig grundtanke, en undersökning som ska göras på något sätt. Så Hubble-konstant. Det är ju ett par andra projekt som ännu inte har startat men som ju är på gång. Sen har vi några, är det okej om jag kommenterar dem härifrån? Ja. Bra. Några månbilder som Bengt tyckte han hade ingenting att visa upp. Men det visade sig att det hade han ju faktiskt.
Och han har ju tagit en bild på månen. Men det kanske inte är så märkvärdigt det jag får säga. Men sen har du ju ytterligare en bild här. Och då är den ju kraftigt överexponerad, själva månen som ni inser. Men vad är det man ser runt omkring? Och då tar jag den tredje bilden. Som då är ett fusk om man får säga det. Det vill säga, de där två första bilderna har satts ihop till denna bilden. Ja, just det, Bengt, han jämför sig alltid med Hubble-teleskopet som ni vet. Det har ju hänt tidigare. Men okej, men om jag riktar mikrofonen dit så kan du säga ett par ord om just vad som är intressant på den här bilden. Ja, det intressanta är ju det här halot. Det börjar med att jag skulle ta 500 bilder av månen stacka i större förstoring än detta. Men så kom molnen. Alltså det var bara tunna moln. Och så tänkte jag, skit också, flyga in. Och så vände jag mig om precis innan jag gick in. Va? En orange ring runt månen. Och det hade jag aldrig sett innan. Jag har sett ett halo runt månen, men aldrig i denna orangea färg. Så att jag efterlyser förklaringar på detta. Jag kan inte förklara det, varför det är denna konstiga färg. Är det luftföroreningar över Malmö eller är det någonting speciella atomer i atmosfären? Men det såg oerhört läckert ut alltså för 10 minuter och en kvart. Och det är ju inte bara den där, utan det är det som vi ser även utanför här då. Som du nu ser också. Ja. Pratade om innan. Ja. Där är färger utanför. Men den starkaste färgen var ju själva den orangea linjen. Och det var mycket läckert. Så det var ungefär precis så här jag upplevde det. Men jag fick ta 2 bilder med kameran. För kameran är ju jättekass. Mycket sämre med ögat när det är väldigt starka kontraster. Då kan kameran bara anpassa sig till det eller det. Men ögat klarar det båda. Så det är så här det ser ut i verkligheten. Ja, någon förklaring? Någon som är beredd att förklara? Det här norrsken föreslås att det skulle kunna spela roll. Det var 2 dagar efter den här norrskensbilden togs i södra Sandby, tror jag. Eller vad det var. Jag vet inte. Nej, det är frågan om storstad och någonting i boll. Ja, men hur högt upp? Är det 200 meter ovanför Malmö eller är det 5 kilometer upp? Jag tolkar ditt lyfta paraply som att du vill ha ordet, så att varsågod. Var flera koncentriska ringar och olika färger. Ja, det var ju också vad vi sa när vi talade om detta innan. Ja. Det var någon slags regnbågsliknande fenomen. Men man kanske får rådfråga en riktig meteorolog då, som är mer insatt i det. Okej, tack för det. Ja, den bilden, en sån bild har jag också tagit. Så det är ett verkligt fenomen. Det är alltså inte en kamera som har fuskat. Okej. Nej, det tror vi heller inte i och för sig. Fusket var bara det att han satte ihop 2 av bilderna. Men då klickar jag till nästa bild. Och då tror jag minsann vi fick fram en kommentator till den bilden alldeles nyligen här. Där är det. Ja, men det får bli den ordningen nu. Det är min ordning alltid rätt ordning, kan jag påpeka. Men varsågod, du körde fel, hörde jag. Thomas. Jag har jobbat ute i Uxie. Ja. Har du helt någon mer? Jag vet inte, men jag var lite i Uxie. Jag visar bara den ena här, förstår du. Ja. Så varsågod, kommentera. Det är en fantastisk bild för det första. Ska jag kommentera? Ja. Är det den du har? Jag har den andra och Kalifornien. Ja, precis. Och den andra är egentligen förebild. Om du kan gå framåt på den så kan vi se lite. Nej, men jag har inte den med. Nej, så det är de här 2. Förlåt. Nej. Så. Okej, den första där. Kan du backa där då? Jag fick ju inte dem nu förrän lite sent idag. Nej, så. det är jag är hopplös med det. Tider och sånt där. Det har jag lärt mig hela livet. Ända sedan jag efter tidigt för. Så tyckte jag det var väldigt obehagligt. Och den tiden går nu om du ska kommentera. Så. Nej, men det här så är då egentligen
inkopplad bild på Genom-nebulosa eller Sharpless 132 som finns i katalogen där. Och, Sharpless 132, ja. Ja, 132 Line Nebula. Och den ligger precis i spetsen mellan Cepheus och Lacerta. Högt på himlen så den ligger högt på himlen och den här bilden är väl ett samarbete mellan mig och en annan kille. Så där är nog kanske drygt 20 timmar. Den är inte visuellt synbar, den här. Det är framförallt en emissionsnebulosa. Det är inte alltid med färger på så här så kan man ju förstärka man lite så här. Va? Men färgerna är inte omväxlade så vi har det blåa uppe till höger och kan gissa att det är syreemissioner härifrån och sen så till vänster så är det mer väteemissioner. Den är ganska stor. Hela den här nebulosa, den är större än månen egentligen. Så det är 40 dagminuter. Månen är ungefär 30 så då har man lite bilden av hur stor den är. Okej, ska vi ta nästa? Ja. Alltså, den är tagen med duvarfilm och luktar väte och syra. Det gör inte att de blir signalerna starkare, men kontrasten mot andra blir större så att säga. Innan du kommenterar den så kanske man... Jag hade en diskussion här med Santi strax innan mötet. Och Santi, you said that these images are so extraordinarily nice that taken by amateurs, which is true. But you also said another thing, which is also true. Amateurs have all the time in the world. They can expose for how many hours? But how many hours do we have on the major telescopes to do this kind of thing? But det är fortfarande fantastiskt naturligtvis. Berätta nu om Kalifornien. Här har vi nästa, den är mer känd. Min sensor, den kan inte omfatta hela den här Kalifornien-nebulosan. Jag har pratat lite i ändarna på den, men det är fantastiska detaljer där. Och det är också en emissionsnebulosa, framförallt väte, hydrogen. Så det är ju, ni ser den här skärmen i mitten där då. Den är till stor del den som laddar upp och skapar den här energin som vätet där i det här området. Faktiskt. Nenked eller Sintasei. Hela den här är ju fantastisk. Den är ungefär 100 ljusår i den. Och tar man det som kör vanliga objektiv så tar man ett 50 mm och en vanlig APS-C-sensor, alltså en kroppkamera, och kör den så får man med hela den och du kan få man bort till man får det ända bort till brigaden också faktiskt. Så kan man ta med båda jättesnyggt i samma innefattning så att säga. Ser vi fram emot nästa möte? Ja. Du fick jag vidare. Men du sa ju att du samarbetar med någon ju. Det här är ju folk samarbetar med det. Så att, det är ju bara att skala om den så de hamnar i samma bildskala ungefär. Fantastiskt. Hur många timmar har du lagt för den? Det enda här är kanske 3 timmar. 3 timmar? Ja, det var ju ingenting. Nej, det är ingenting. I sammanhanget. Tack så mycket Thomas för detta. Slutligen har jag 3 bilder då som möjligen trots allt då kan anses vara ytterligare ett snäpp högre bort. Tyvärr kan jag inte kommentera dem särskilt mycket. Det här är från Anders Jelset. Och det är alltså jag har visat 3 bilder som han har tagit med det här nya teleskopet som ju dessa och AF har satt upp och använder sig av nere i södra Spanien. Jag hade ju hoppats att vi någon gång skulle få höra ett föredrag om just det projektet, men det har jag ännu inte lyckats med. Men nu har ju teleskopet uppenbarligen kommit igång. Så att han har tagit 3 bilder här. Han använder också nu mer avancerad mjukvara. Pix Insight är tydligen det som man ska använda sig av nu för tiden. Och ni ser ju vad det är för ett objekt. Fantastiskt fin hästnebulosa.
Och det här ser ni också vad detta är för ett objekt. Man kan nämligen nästan tycka att det påminner lite om kan det vara Hubble? Där når det ju inte riktigt med kameraobjektiven. Nej, men det är ju en helt fantastisk bild. På en sån här bild kan man ju, om man tar en om 30 år, va, så kommer man ju kunna se då hur den har utvecklat sig till exempel. Det sker ju hela tiden då med 1200 kilometer per sekund om jag minns det. Den sista här är en bubbla som jag har någonstans ett NGC-nummer på, men det kanske ni experter kan tala om vilken det är. Thomas? Ja. Det är ju klart så, detta är ett 17-tums teleskop om jag inte har helt fel för mig. Och det befinner sig då ju på en mörk plats nere i södra Spanien, om jag inte har helt fel för mig. Så lite vet jag faktiskt. Och också en bit upp. Så att förhållandena där är ju klart bättre än vad de någonsin kan vara i Skåne, gissar jag. Det är också skälet till att de ju har byggt det där. Framförallt det faktum att det är ju kanske lite oftare stjärnklart helt enkelt. Det är ju tyvärr ett stort dilemma för oss i vårt sällskap att det är så få stjärnklara kvällar. Hade vi haft 300 nätter som man har på La Silla i Chile, stjärnklara, så hade vårt sällskap sett annorlunda ut än vad det gör faktiskt. Men så där är det i varje fall. Jo. Herregud. Så att, nej, det var de 3 bilderna och därmed tror jag väl det var alla bilderna i själva verket som jag tänkte visa här som ni ser. Och då är vi tillbaka här. Och det ska vi också klicka bort så att jag gör så här, då stop share. Där syns ju jag i alla fall. Ja, tack till er som har bidragit där för det första. Det blir aldrig fel helt enkelt när man ställer en sån här fråga. Där får man in en del fantastiska bilder. Så var det inte för 10 år sedan någonting sådant i det här sällskapet. Så att så visar har det ju verkligen påverkat även oss. Men då är vi ju framme vid sista punkten före pausen. Nämligen den oerhört spännande fortsättningen på vår oerhört spännande frågetävling. På spåret mot stjärnorna. Och här kommer frågeledaren himself. Bengt Rönde. Och han har en påse med sig. Jag vet inte vad han har i den riktigt. Men... Ja, det är första priset. Det ska vi inte dela ut. Nej, okej. Det är bara för liksom en teaser också. Då får du ju stå här. Du som är lite längre än mig. Vi kanske ska justera det där lite. Ja, vi ska se vad jag kan göra. Den kommer ovanför texten. Den tror jag man kan ta bort nämligen. Men vi ska se nu vad jag kan göra. Ja. Har du glömt det? Ja, jag har säkert glömt det. Du skulle skriva ut en manual. Där har vi den i alla fall. Okej. Så ska vi dela den. Och vill man kunna komma åt den där. Då har vi den där, va? Så långt. Och sedan har ni delat ut då? Du får se till nu att det delas ut här. Det gör det, ja. Papper och penna nämligen. Detta är en tävling som alla kan vara med i. Du förstår här sedan. Så. Ja, jag säger det bara nu. Alla, oavsett kunskapsnivå, kan vara med. Ni behöver nämligen inte lämna in era svar till mig. Jag kommer inte titta på dem, utan det är er egen hemlighet. Förutom om man har väldigt många poäng. Du får inte bort ramen, eller? Jag tror inte det. Ja. Om du har några ytterligare trick här så jag inte vi ska ta den risken. Kan vi köra så? Ja. Okej. Jo. Har alla sett På spåret i tv? Det är en frågesport där man reser någonstans och så ska man med hjälp av 5 ledtrådar lista ut vart man reser. Och sen när man har listat ut det så får man några
extra frågor på själva resmålet. Och varför jag sa då att alla kan vara med, och det är bra om alla är med, så är ni aktiva under mötet. För att det har visat sig i en undersökning att en ny undersökning, skillnad mot förra gången, att de ärligaste människorna på jorden, det är alltså amatörastronomer, tätt följt av fågelskådare och därefter frimärkssamlare. Alltså, har det ändrat sedan förra gången? Ja, det är en ny undersökning nu alltså. Ja. Så att ni är de ärligaste människorna, och därmed så kan vi låta er rätta era svar själva, och ni kan själv säga vilka poäng ni har. Och vill inte säga det så låter ni bli bara. Så enkelt är det. Vi ska alltså göra 3 resor och till någonstans, och ni får ledtrådar till dem. Och sen när ni kan det så skriver ni ner svaret och vilken poäng ni satte svaret på. Om det var 10 eller 8 eller 6 eller 4 eller 2. Så därmed kan ni få 10 maxpoäng för att ni gissar resmålet, och sen kan ni få ytterligare maximalt 6 poäng för extra frågorna. Så ni kan få 16 poäng per resmål och därmed 48 poäng totalt. Och det hela, vi har kört en tävling innan, och de 4 bästa i den semifinalen gick då till final i januari, på januarimötet. Och nu ska vi ha 4 nya personer. Ni som vann då förra gången, ni ska givetvis vara med och också visa er kunskapsnivå. Men vi ser till att 4 ytterligare personer kommer med till finalen, så vi är 8 stycken i finalen. För finalen är det bara de 8 bästa som får tävla. Är det frågor, eller kan vi har alla en penna och ett papper? Jag har 50 pennor till här om det saknas. 50 papper, men jag har nu delat ut till allihopa. Har alla papper och penna? Bra. Då kör vi igång. Var det nu pil höger eller musknappen? Vad bra. Okej. Första resmålet. Vart är vi på väg? Och på 10-poängsnivån. Ni får 10 poäng alltså om ni kan svara redan efter detta. Denna öppna stjärnhop ligger 400 ljusår bort och har en samlad magnitud av 1,2. Ljusast av alla öppna stjärnhopar. Det är ju självklart. Har du mutat publiken ut eller? Jag har gjort det några gånger. Ja, okej. Ja. Skulle någon av publiken unmuta sig, så var snälla att inte säga några svar eller något liknande. För det sabbar liksom idén. Och de säger rätt. Ja, precis. Okej. När jag då ger nästa ledtråd så är chansen för att få 10 poäng slut. Och då kan ni få 8 poäng. Nämligen, de ljusaste stjärnorna i hopen har egna namn. Och det är inte så vanligt. Såsom Merope, Atlas och Elektra. Okej. Du får ingenting om googling. Nej, det är givetvis förbjudet att googla här alltså. Det får man ju klart inte göra. Men vi samlar inte in telefonerna, för ni är ärligaste människorna på jorden, så det behöver jag inte ens. Okej. Då blir det 6-poängsnivån. Stjärnhopen, du kan ju inte läsa vad står där, men det vet jag ju ändå. Stjärnhopen finns märkligt nog med i Mysterier-katalogen, där den fick nummer 45. Och varför säger jag märkligt? Ja, Mysterier gjorde ju en katalog över kometliknande nebulösa objekt, suddiga objekt. Och detta kan man inte riktigt ta för en komet, tycker jag. Men okej, han gjorde som man ville.
4 poäng. Den ligger i oxens stjärnbild och är ett tydligt objekt för blotta ögat. Många kan se 6 stjärnor. Och där är de som är skarpsynta som kan se till och med 10, till och med 11 tror jag. Jag har hört någon som har sett för blotta ögat. Nej. I Chile kanske. Eller i Spanien. Och då har vi sista ledtråden och då får man bara 2 poäng om man svarar efter den. Förutom det vanligaste namnet på stjärnhopen så kan den också kallas för 7-stjärnorna eller de 7 systrarna. Det får man inte säga. Det är redan taget. Ja. Man får inte svara det. Nej, det vore för lätt. Man får inte svara med C45 heller. Okej. Och nu räknar jag ner från 6 och neråt och när jag säger 0 så är det slutsvarat. 6, 5, 4, 3, 2, 1 och 0. Och rätt svar är förstås plejaderna. Ja. Ja. Vad bra. Ja, vi tror dig. Men nu har ni, hoppas jag, noterat på vilken nivå som ni skrev detta. Om ni får 10 eller 8 eller 6 eller 4 eller 2 poäng. Och nu kommer de 3 tilläggsfrågorna för tillägga, om man nu svarar fel på högsta nivån så kan man ju inte rätt sedan på lägre. Nej, man får svara en gång. Alla har ju sett På spåret. Med Ingvar Oldsberg eller vem det nu är. Ja, okej. Det var då jag såg det. Det är väl Christian Luuk nu eller någon. Okej. Ja, det är taget med min fågelkamera. Okej, då har vi tilläggsfrågorna på plejaderna. Lite öster om plejaderna ligger oxens huvud med aldebaran som det röda ögat i oxens huvud. Och flera stjärnor här i närheten bildar en stor, närbelägen och mycket välstuderad stjärnhop. Vad heter den? Det var 1 poäng. Det var den lite lättare frågan. Det var kanske inte så lätt. Men... Och här på de här tilläggsfrågorna så får ni svara när ni vill tills jag ger svaren. Så ni kan, om ni inte har kommit på det nu, så när jag har visat alla 3 frågorna så kommer ni på, ja så heter den ja. Och då går det bra att skriva då innan jag visar svaren. Plejaderna är en ung stjärnhop där stjärnorna har bildats nästan samtidigt. Vad är åldern ungefär? Och där får ni 4 alternativ. 1000 år, 100 000 år, 1 miljon år eller 100 miljoner år. Ett av de alternativen är alltså rätt och de andra 3 är fel. Det var 2-poängsfrågan. Och den svåraste kanske, vet inte jag tyckte det. Jag har sagt 3 av stjärnornas namn, Merope, Atlas och Elektra. Men ytterligare 7 stjärnor i plejaderna har egennamn. Nämn 1 namn av dessa 7. 1 enda. Ni får inte extra poäng ändå om ni kan alla 7 eller om ni kan 3. Så skriv bara 1. Okej, det var de 3 frågorna. Är ni redo för svaren eller är det någon som vill ha längre betänketid? Då kommer svaren nu och då är det för sent att svara. Stjärnhopen vid oxens röda öga, aldebaran, heter ju hyaderna. Det är den som ligger som ett V i oxens huvud. Och där då aldebaran inte ingår i
stjärnhopen. Den ligger 2,5 gånger närmare än hyaderna. Och Pleiadernas ålder, det är alltså en ung stjärnhop. Och det jämför vi då med solens förväntade ålder och jämför det med en människas livslängd, så är de här Pleiaderna ungefär bebisar 2 månaders ålder. Så att de är ändå 100 miljoner år gamla. Men det är väldigt ungt. Och de 7 stjärnorna som har namn förutom de 3, det är alltså Alkyone, Pleione, Maja, Taigeta, Cyano, Asterope och Stereope. Så sa ni ett av de namnen så har ni fått 3 poäng. Så nu... Det är en grekiska namn. Ja, alltså de här var ju systrar. Där är ju en grekisk mytologi bakom de här. Så att om de var systrar alla 10 vet jag inte. Men det är alltså grekiska namn, ja. Absolut. Okej. Nu vill jag att ni summerar ihop vad ni fick på Pleiaderna. Alltså dels när ni svarar Pleiaderna så fick ni antingen 10, 8, 6, 4, 2. Och dels kan ni ha fått 6 poäng här. Så skriv bara hur mycket summan är på det första resmålet. För nu går vi vidare till nästa resmål. Vart är vi på väg? Poäng. I denna cirkulära stjärnbild heter den ljusaste stjärnan Alderamin. Inte alldeles enkelt kanske. Vi tar 8 poängs ledtråden. Kända objekt i stjärnbilden är granatstjärnan och elefantsnabelnebulosan. Jag såg genast en som har fotograferat denna elefantsnabelnebulosan. Han vet precis var den ligger. Ja, sista chansen för att få 8 poäng. För nu visar jag 6 poängs ledtråden. Många ser stjärnbilden som ett hus med ett mycket spetsigt tak. Okej. Sista chansen för 6 poäng. För nu visar jag 4 poängs ledtråden. Stjärnan Delta i stjärnbilden är den först upptäckta av en speciell typ av variabla stjärnor som har fått stor betydelse för avståndsmätning i universum. Okej, och nu kommer den sista ledtråden. Och har ni inte svarat så kan ni då bara få 2 poäng. För den 2 poängs ledtråden heter: i mytologin är stjärnbilden uppkallad efter en kung. Och han var gift med drottning Cassiopeia, som ligger precis österut om stjärnbilden. Och de hade en dotter som hette Andromeda, som ligger söder om de båda. Det var alla ledtrådarna. Okej, och då visar jag svaret, för jag antar att alla har skrivit. Och ni som vill skriva får skriva nu, för nu visar jag svaret. Och det är Kefefs eller Cefefs som de flesta säger. Jag tror det ska uttala Kefefs. Okej, det är en stjärnbild som vi ju ser när vi går ut när som helst på året, eftersom den är cirkumpolär, om det är stjärnklart alltså. Den är svår att hitta. Men lite svår att hitta, men hittar man W till Cassiopeia så det är ganska lätt att gå lite västerut bara, så hittar man.
Nej, det är det inte. Den har inga riktigt ljusa stjärnor. De är av tredje magnitudsstjärnor allihopa. De ljusaste. Okej, nu kommer tilläggsfrågorna på CFFs. En poängsfråga. Granatstjärnan My Cephid namngavs så av William Herschel, en inte helt obekant astronom på 1700-talet. Hans mest kända upptäckt var dock en planet. Vilken planet hittade William Herschel? Det var enpoängsfrågan. Eller, ja, enpoängsfrågan. Nu kommer den lite svårare kanske. Cephus dotter Andromeda skulle offras till odjuret Cetus. Cetus som vi på svenska kallar valfisken. Ett oerhört korkat namn egentligen. Men räddades av en ung hjälte som ligger lite österut på stjärnhimlen. Vad heter den hjälten? Och 3-poängsfrågan, den svåraste. Periodluminositetsrelationen för Cepheid-variabler upptäcktes av en ung amerikanska. Hon hette Henrietta i förnamn. Men vad var hennes efternamn? Ja, det var inte helt lätt kanske. Okej. Nu tänkte jag snart visa svaren. Har ni skrivit ner dem allihopa? Någon som vill att jag ska vänta lite? Nej. Då kör vi svaren. Och det var ju Uranus som William Herschel upptäckte. Och hjälten som räddade Andromeda från en hemsk död genom att visa upp Medusas huvud för Cetus så att den blev till en klippa var ju Perseus. Som ligger då lite öster om Cassiopeia. Och där vi varje år i augusti tittar på Perseiderna. Och slutligen, vad hette Henrietta i efternamn? Hon hette Henrietta Leavitt. Jag vet inte om hon upptäckte den innan hon var gift eller om hon bytte namn. Ja, då satte du dit mig. Om du nu hade svarat Smith eftersom hon gifte sig med Smith. Ja. Okej. Nu vill jag att ni summerar ihop hur många poäng ni fick för CFFs sammanlagt. Max 16 poäng. Och tredje och sista resan idag. Vart är vi på väg? På 10-poängsnivån får ni följande ledtråd. Den upptäcktes 1655 av holländaren Christian Huygens. Den är större än Merkurius och bara lite mindre än Jupitermånen Ganymedes. Ja, det var inte helt enkelt. Och nu kommer 8 poängs. Du vill skriva först. Men skriver du fel nu så får du inte ändra dig. Det vet du va? Ja. Men okej. Är du klar? Är du klar? Ja, det är klart. Ja, okej. Ja, då kommer 8 poängsledtråden nu.
Det är den överlägset största av planetens mer än 100 månar. Det var 8-poängsledtråden. Och ni som vill ha 8 poäng ska ha svarat nu. För nu visar jag 6-poängsledtråden. På månen har man observerat moln, regn, floder, sjöar och hav. Och många antar, inte alla kanske, men många antar att det är den måne i solsystemet där det är störst chans att finna någon form av liv. Väl kanske i konkurrens med en av Jupiters månar. Den delar namn med ett grundämne och även med en sorts gudar i den grekiska mytologin. Och sista ledtråden är Saturnus största måne. Och ni vet väl att Saturnus har gått om Jupiter i antal månar. Den har mer än 100. Och det har inte Jupiter fått ännu. Det kommer säkert gå om igen och så vidare. Men Saturnus är för närvarande den planet som har flest upptäckta månar. Okej. Då ska vi ha några extra frågor här, tilläggsfrågor, så vi kan få lite mer poäng. Ja, jag såg kanske inte att den heter Titan. Det heter det. Det finns en måne i solsystemet med snarlikt namn, nämligen Titania. Runt vilken planet kretsar Titania? Tvåpoängsfrågan lyder så här. Runt Pluto, numera degraderad till dvärgplanet, vet ni, har man upptäckt 5 månar. Nämn namnet på en av dessa. Skriv nu bara ett namn så det inte garderar. Skriv om Musse Pigg och Minnie, Långbena, Teddy och Freddy. Alla de alternativen är fel för övrigt kan jag säga. Men skulle kunna passa till Pluto. Men en av månaderna vill jag ha reda på för att man ska få 2 poäng. Och den svåraste frågan som ger 3 poäng. På en lista över solsystemets månar, alltså hela solsystemets månar i storleksordning, så kommer Titan på andra plats. På vilken plats kommer vår egen måne? Ja, den är inte lätt. Det håller jag med om. Okej. Alla är klara med sina svar. Ingen som vill ha längre betänketid, då kör vi svaren. Ja, svaret på första frågan var samma som förra frågan. Det är också Uranus som Titania kretsar runt. Och har ni nämnt någon av Charon, Nix, Hydra, Kerberos eller Styx, så har ni nämnt någon av Plutos 5 månar. Och alla de här Charon, Nix, Hydra, Kerberos och Styx har ju med underjorden att göra. Och det är inte så konstigt eftersom Pluto är underjordens gud. Ja, det är helt okej. Det är helt okej. Och
På vilken plats kommer vår egen måne i listan över de största månaderna? Den kommer 5. Ja, och det var nog den svåraste frågan i hela tävlingen då. Det är inte alldeles uppenbart. Ganymedes, det sa vi ju att eftersom Titan var lite mindre än Ganymedes och Titan var på andra plats. Men sen kommer då Callisto och Io, 2 av de 4 galileiska månaderna. Sen kommer vår måne, sen kommer Europa som är lite mindre, en av Jupitermånaderna. Och sen kommer Triton på Neptunus, eller runt Neptunus. Och sen kommer Titania runt Uranus. Ja. En liten fråga då, kanske klarläggande, i alla fall för mig. Det är inte så att man kan få 6 poäng sammanlagt då, eller? Ja. Utan man får poäng. Nej, man får 6 poäng. Man får 6 poäng, så det är för varje fråga. Ja. Okej, det är inte så i spåret. Jo, det är det visst det. Kan man få 3 poäng om man kan alla 3? Jaha, ja. Ja. Vi har våra egna regler. Vi struntar i SVT. Ni kan få 6 poäng här om ni har svarat rätt på alla 3. Så nu summerar ni poängen för Titan. Och sen summerar ni er totala poäng. Ja, det blir så stora siffror så behöver ni en räknare, så har jag en här framme. Eller ni klarar det utan. Bra. För nu kommer frågan från mig. Vilka 4 har flest poäng? Och då kommer jag, det vet ni klart inte för ni vet inte vad de andra har. Så därför frågar jag, vem har 40 poäng eller mer? 1, 2. Ja. Bengt-Erik och Kalle. Okej. Skriver du, Mirja? Ja. Hur många poäng hade du, Bengt-Erik? 41. Ja. Hade du 48? Ja, det är det blivande. Okej, men eftersom Kalle redan är med i finalen. Ja. Så måste jag fråga då. Vem hade 35 till 39 poäng? Ingen? Nej. Då går jag ner och läser felstavningen här. 30 till 34 poäng. Var det någon som hade det? 35 till 39, 30 till 34. 30 till 34 sa jag. Ja, han sa det men han skrev fel. Jag sa, nu ska jag läsa felstavningen här. Ja, det var det. Ja. Det var Mirja. Du hade, ja. Och Santi, he will be part of this. Are you coming to the final in January? No? Yes, I'm sure he is. Dedicated. Nej, det var Mirja. Okej, skriv ditt eget namn då. Då får jag fråga, vem hade 25 till 29 poäng? Och vem hade 20 till 24 poäng? Oj. Ja. 21. Och du? 20. 22. 23. Då är det 22 och 23 som du ska skriva upp. Sven-Inge. Cederholm. Och Stefan Nilsson. Okej. Då har vi finalisterna till januari. Då har vi 8 finalister. Vi får hoppas alla 8 kommer. Och då, på finalen kommer då bara finalisterna att tävla mot varandra. Vi andra blir åskådare. Vi kan själv vara med i frågetävlingen svara. Men det är bara de 8 finalisterna som kommer att tävla om det fantastiska priset som vi inte har bestämt än, va? Ja, men vi har ju förhandlingar. Ja, just det. Bra. Tack för mig. Stort tack, Bengt. Väldigt trevligt.
vi får applåder också ut på nätet, jag är helt säker på. Så, ja, då tog vi oss igenom detta också. Och helt lätt är det ju inte att få alla poäng, men icke desto mindre så lyckades vår Kalle med detta. Fantastiskt. Men då är vi ju framme vid pausen och då är det ju det vanliga som gäller. Jag kan för ta på lite mer ljus. Att det är kaffe, läsk, kakor, självkostnadspris. Och så ses vi här om en kvart igen ungefär. Okej, välkomna tillbaka då. Då är vi ju tillbaka igen efter kaffepausen här. Och nu är ju liksom kvällens höjdpunkt på gång här. Och kvällens höjdpunkt, han står ju här. Santi Roca Fàbrega heter du. Santi is for me new friend since 1 hour back. And you are rather new also to the institute, but I understand that you have like a meteoric supernova influence at the institute. Anyway, you're working with Oscar August. And so we understand that we are talking about simulations, we are talking about faint objects in the universe. And that is exactly what you're going to tell us about. Yeah. So, very much welcome. And we'll a little bit the light. Now, please, you have to be standing more or less here. So that I will try. Good. So thank you a lot for the invitation to give you a bit of a talk of what we are doing, what is something that is very, very new, you will see. And first of all, I am sorry that I cannot give the talk in Swedish. I am working on that. So I arrived in 6 months ago and I am taking hard lectures of Swedish. So maybe the next time we meet, I will be able to talk in Swedish. So, but for the moment, just in English. Sorry about that. I am a researcher here, working with simulations and trying to understand how the galaxies, galaxies, these objects, with the spiral arms, you all have seen these kind of structures. You were talking about that before. You were also presenting some pictures of these kind of objects. But today I will not talk about the pictures, the big objects that you see in the center of these pictures, but of something else that happens around these pictures. And also to tell you that this work that I will be presenting today here started 15 years ago with a group of amateur astronomers. So the first pictures that we obtained from these things that I am going to talk about were taken by amateur astronomers. So were discovered by amateur astronomers. So it's a clear case of science driven by the fact that people in the society not working specifically and getting a salary for that on astronomy really can make a revolution on astronomy somehow. Okay, so I will be talking about the very, very faint universe that we are now just observing. In this talk, I will start, if I can start. Yeah. Okay. Yes. You see this the three things that I will be talking about. The first one, I will make a summary of the context of galaxy formation and evolution, a bit of the theory, and a bit of what dark matter is. Well, we don't know what is it, but what we think dark matter is. After that, the how and why is so important the laws of Brightness universe in this context, in the context of the formation of galaxies. And finally, I will be presenting a space mission, a European space mission, that I am super happy to say that I was the one coming up with the name. So if this happens, Arrakhis it will be a mission to study the laws of the universe. And I will tell you how good will be if finally this satellite flies and starts giving us data in 2030. Okay, so it's a bit the summary of what the talk will be about. Let's go then to the first thing, that is galaxies. When we observe these galaxies, most of these pictures are taken by the Hubble Space Telescope. Very bright galaxies with spiral arms, with bars,
with some kind of tails of new formed stars that are the blue stars are the stars that are very, very young. These galaxies are the ones, these systems are the ones that we call central galaxies. And we call them central galaxies because they are surrounded by other smaller galaxies that the gravity of the main one drives their life, okay? So these are the central galaxies. And these ones are not the ones that we are fully interested when talking about the laws of rest brightness universe. But we want, the final goal is to know how these galactic systems, how these groups of stars and gas, you can see the gas and the dust, were formed in the story of the universe. And the laws of rest brightness universe can give us an idea of that. It's important to know that we see these galaxies in the very local universe, very close by. All these very beautiful images are galaxies that are very close, but the universe is filled of these kind of systems, from very close by to very far away. And we can see that if we go to this very amazing video that now will be probably with some music that no, good, no, there is music. Okay, it's a bit too high, the music. I wanted to remove it, but I cannot, but well, it will stop. Universe, well, the sky, we focus in somewhere, a small part of the picture. And you will see that in a very, very tiny spot of the sky, it goes very slow. If you focus there a lot, 11 days with the Hubble Space Telescope. So it's not 3 hours, it's 11 days. And you see that the dark sky is full of galaxies also. Okay? Very far away, these galaxies. You need 11 days of observation with the largest telescope we have in optical that we have in space. Now we have another one. But every tiny dot you can see here is also a spiral galaxy. But these ones are very far away. Okay? And the fact that we can see them so far away and also very close by, you will see that gives us a lot of information about the formation of the universe. But not only observing things that are very far away that needs a lot of time of telescope to observe, and looking things that are closer give us information. Also, now we know that if instead of looking with the visible light, the light of that our eyes are observing, if we go to redder light, that is the infrared, that this is an image of the James Webb Space Telescope, now very famous because very pretty images are coming up. We see still more galaxies and we see different kind of objects. For example, a clear example is this galaxy here that looks not very bright. If you go to the infrared, it looks amazingly bright and with some superstructures. So not only going far away in the universe, we can learn things about how the galaxies are formed because we look in the past, because the light takes time to come to our telescopes from when it was emitted. So as far we look, as close to the origin of the universe, but also changing the color in where you are observing, you can see different things on the galaxies, and you can learn also a lot about the nature and the morphologies of the different galactic systems. Okay, this will also be important regarding the Arrakhis space mission, the difference between observing in different wavelengths. Okay, so I told you that basically we understand a lot more the universe thanks to the observation of galaxies, and the universe is understood in the following way. I will make a very big summary of what we know on how the universe and the galaxies were formed. Okay, we know that the universe started from this. This is what we know, the cosmological microwave background. I don't know if the people here knows about it. This is the first light that was emitted in the universe and is just reaching us right now, the one that we are observing. You have to imagine that we now know that the universe at the very beginning was very, very small, very packed, very dense, and the atoms, the nucleus of the atoms, the electrons, but not only that, also the photons, the light that we see, were trapped together in something we call like a plasma of atoms, electrons, and photons. They were interacting continuously.
destroying and rejoining and destroying the atoms and reforming the atoms again. And this was happening till the moment in when the photons were able to escape. The universe, we now know that the universe expanded, everything became less dense, and suddenly these small photons that were just colliding with everything were able to escape and let alone the atoms that could become atoms that really are in the local universe. And the photons escaped and are the ones that we observe. This is the story, but the fact that we see this picture here tells us a lot more than just the things about this origin, this plasma of atoms and electrons. In fact, we observe here in colors the temperature of these photons, and the temperature of these photons means if they were coming from a region that was more dense or less dense. The places that there was a little bit more density were the things that we know collapsed and generated galaxies as we know. The places that are less dense just never became galaxies. Okay, so we know that there was a distribution of places in where the galaxies were formed, because this is not completely homogeneous. If this was completely homogeneous, then no galaxies could be formed. Okay, we really need that there are places in where the gravity force everything to collapse and attract more things and generate a new galactic or new objects, more dense objects. Yeah, till here, more or less. Okay, so this is the first picture of the universe. But if we observe the galaxies that I was showing before, when we look at galaxies that are very far away, we see that they look like be redder. No, it's like they are more red than the ones that are close by. This is just a direct proof that the universe is expanding everywhere. Okay, wherever we look in the sky, in every direction, if we look far away, the galaxies look more red. And this is basically because of the universe is expanding, and what happens when the universe expands is what we call the Doppler effect. Everybody knows more or less what the Doppler effect is? No? Yes? Yes? Everybody? Okay, good. No, because if there is somebody that not, this is, if you look lines in a spectrum, no? These absorption lines that are just basically the photons that are absorbed by some electrons. In the laboratory, you see them in the position of of something that is not moving. If the things are moving away, basically the lines move to redder colors. If the things move super fast, these lines that should be here, just you find them a lot more on the red. No? Then with observing galaxies, you see that the universe is expanding. So it's we now know about the origin of the universe, that is this basically the cosmological background, and we also know now the galaxies that we observe, although are pretty similar to the ones in the local universe, the ones that are farther away are just moving away from us. Another proof and another thing that gives information to us about how the universe was formed is something very interesting, that is trying to look in the universe the places in where you have something that is called metallicity. For astronomers, metallicity, absolutely everything that is not hydrogen or helium is a metal. No? For example, lithium is a metal, beryllium is a metal. The hydrogen and the helium were mostly the only atoms that could be formed in this plasma that I was telling you, because it's very easy that a proton and electron get together and create a hydrogen atom, or a proton and a neutron can get together, or two protons. This is more or less easy to happen. So in this very first instance of the universe, this was possible for hydrogen, for helium, and for a few other elements, beryllium and lithium mostly. Okay? The fact is that the process of creating these atoms needs that the protons are close enough ones from the others to be able to join. So there was only a very short time in the very early universe in where the atoms were close enough, the protons were close enough to join, but the energy was not high enough to come a photon and destroy again the atom. No? It was a very short period. And this sweet spot in the history of the universe in where the atoms can be formed, because it's not
full of photons that destroy the atoms, but is still close enough for the protons to join, depends a lot on how fast the universe expanded. If the universe expands super fast, there is almost no time to create atoms, and there would be no atoms. If the universe expands super slow, there would be a lot of time to create atoms, and then we would observe a lot of these different atoms, okay? So measuring the primordial abundances, we call it primordial abundances, of different isotopes of helium, hydrogen, and also elements like lithium and beryllium, we can know very well how was the process of expansion at the origin of the universe, okay? So just looking at the content of lithium, beryllium, and different isotopes in, for example, very old asteroids, okay? So this is another proof that we have about the origin of the universe. With all this and more, we end up with this diagram that probably you already have seen lots of times. Galaxies in the present day, but you can also see galaxies a lot with a universe that was a lot older. Then there was the first stars forming here, a dark age, no stars, only atoms and some density of gas, but never being able to generate new stars. The first stars. So the first stars were generated here, but in all this epoch there were no stars at all. So it was dark age of the universe. And then we arrived to the generation of the CMB, the cosmic microwave background that I was talking before. The photons were released. And the most interesting part, thinking that in all this period the universe was expanding, is what happened just before emitting the photons, just before the universe emitted the first photons. This period is very interesting because it was confusing when making this picture that the universe really exists if the universe is expanding and the universe comes from these first epochs in where everything was super packed. Why? Because in the universe, there are only a few forces available. I say you know that they are the main forces: gravity, electromagnetism, weak force, and hard force. No, are the four main forces in nature. And gravity is ruling almost everything at the scale of the universe. But at the very early universe, also the electromagnetism was playing a very important role. That is, if you have matter like atoms, regular atoms, and photons, and you make this plasma that is super packed, what happens is that if you have an overdensity, because it is overdense, because there is a lot of mass, what happens? It tries to collapse, it tries to compress and generate something more compressed. No, the gravity always tries to compress things, no? What happens if you compress things, but you have atoms and electrons and photons, they heat up. Compressing means going up in temperature. If the temperature goes up, what happens? If you put a bottle of water on the sun, it tries to expand, no? Increasing temperature is expansion, no? So you have a gravity that tries to contract, and then the temperature rises, and it tries to expand again, okay? So the things can never really collapse in something very dense, because when they try to collapse, they heat up and re-expand again, yeah? So if the universe was only made by atoms, electrons, so nucleus of atoms, electrons, and photons, we would never have the chance of generate dense things that could collapse and end up being galaxies, okay? So this is critical, because when we go here, we see that something collapsed at the time, because I told you that the blue dots are super dense places and the red dots are under dense places. So something collapsed at that time. The gravity was able to make things collapse and generate dense objects. But I am telling you that if the universe was only formed by protons, electrons, and photons, this couldn't happen, okay? Because collapsing means heating up and decollapsing, yeah? So this was a very big question, and at the end ended up being one of the big proofs of the existence of something that I will talk just right after this slide. This slide is a bit more technical and only shows what I was telling you, no? The dashed line is basically how the matter tries to collapse, okay? In this diagram, very fast,
the things that can collapse and generate something dense like a galaxy are above 1. The things that are below 1 cannot generate a galaxy in the present. Okay? The blue line, the blue dashed line is if the universe was only protons, electrons, and photons. And you can see that basically at any scale, you never reach 1. It's always like going up and down, but never can collapse to reach 1. If you change the gravity, is another option. Maybe the gravity was working in a different way at the origin of the universe. You can also make the test. Forcing to a very, very unrealistic gravity, you can get the continuous blue line. And you see that only in one moment you can collapse and generate something. But there are plenty of galaxies in the universe. It cannot be that it is only this. Then somebody came in with the idea that maybe there is something that is not affected by one or many of the forces of the nature, that is only affected by gravity. And this thing, because you cannot see it, because it doesn't interact electromagnetically, it doesn't interact with photons, so you cannot see it, is called dark matter. Okay? So the dark matter is this dark line, and you can see the dark matter, because only interacts by gravity, basically can grow with no problem to overpass the point of collapsing, because nothing is stopping the collapse. Okay? So the existence of dark matter really explains us why there were things more dense at the origin of the universe that became galaxies at present time. Without dark matter, we would not have that. Okay? So this is the first proof that there has to be something called dark matter in the universe. And in this movie, if it works better than the previous one, hopefully, or not. Okay. Let me see. Well, there is a movie here coming. Oy, oy, oy. Well, I can distribute the slides and you will be able to see it. Basically, Oscar probably shown you many movies of simulations in the previous talk. I will continue to talk a bit just in case that it starts. What you would see here is basically if you have a universe that is completely uniform and filled with dark matter, if you let it evolve just under the gravity in the simulation, it became super clumpy. And these small balls of dark matter is in where you will generate galaxies. Okay, these simulations, at the end of the presentation, there is another simulation that you will be able to see it very, very easily. Apart from this first proof of dark matter, that was the cosmic microwave background and the fact that the galaxies really exist, we have many other indirect proofs of dark matter. We have never seen the dark matter, but there are many indirect proofs that dark matter exists. Something that you probably all of you know is the fact that the rotation curves of galaxies are not as expected if they were only made by stars. What happens at the end is that if you have a galaxy that is only filled with the stars, the gravity of this galaxy, of the stars of the galaxy, would make that the things that are farther away from the center of the galaxy doesn't feel so much the gravity and doesn't need to rotate very fast to avoid falling to the galaxy. Okay? So as if the thing is a lot massive in the center, if you have a planet or a star that rotates around the center, if the thing in the middle is very massive, you need a lot more velocity to keep this thing rotating and not falling to the central part of the galaxy. Okay? Then what is observed is that, in fact, although we know the mass of the stars that are in the galaxy, the places very far away from the center of the galaxy are still feeling a lot of mass, a lot of gravity. So this is clearly a proof that there is something that is not stars, that is not gas, that is basically having a lot of mass and making the stars rotate very fast to avoid falling to the central part of the galaxy. This is another proof of the existence of the matter. And this one is very beautiful. In this one, the astronomers are showing in red is the place in where they see that there is most of the mass, or most of the gravity of the region, and in blue
you have where is most of the light. And you can clearly see that the light doesn't coincide with the place in where is most of the gravity. What happened there is that there was a group of two groups of galaxies that one approached the other, they collided, they went one through the other, and only the gas was slowed down while the dark matter continued moving. So they basically look in different places because the gas really interacted with the other gas, but the dark matter interacted with nothing. So it continued moving. Then in the collisions of clusters of galaxies, you see that the place in where the mass is different from the place in where the stars are. And this is another proof that there is something that we don't know that doesn't interact with the photons, but is there, no? But these are all indirect proofs. And now I am getting to the point of why we want to use the laws of surface-brightness universe. This is the picture that we probably all know about how the universe is filled with different kinds of energy. Most of the universe contains dark energy. That is the thing that makes the universe to expand in an accelerated way. Only 5% is the atomic matter, atoms, photons, electrons, is only the 5%, and the 25% is basically the dark matter, that we don't know what is it, but we know that doesn't interact with the photons, okay? And is the one that made the skeleton of it, okay? The first collapse was made by the dark matter. Although we know that the dark matter should exist, we have many problems with dark matter. Oscar and myself, when we make simulations, as I told you, the first ingredients we put there is dark matter because we need it to generate galaxies. But the results we get from simulations, they look a lot like galaxies in the real universe, but have many problems. Okay, I list many of them here, and it's basically because we don't have infinite power in the computers to really make a simulation that is exactly the universe. And because of that, we end up generating things that are not exactly the ones that are observed. And many of them are related with the fact that we do not understand very well what dark matter is. I am just adding a graph here to show that these problems that I am putting here, that I will not go one by one. If you afterwards ask me for any of them, I can talk about them, but that is not the goal of the talk. But some of them, with this graph, I am showing this is the number of satellite galaxies that the simulations have. The dark lines are the observations, and the colored lines are the simulations. And this in the past was not coinciding. The simulations were always a lot above the observations, and now it started coinciding a lot better for two different reasons. Because the simulations are better, and because the observations can go deeper on the luminosity. With the observations, we started observing universe that is very, very low brightness. And with that, we started finding very, very low brightness satellite galaxies that were not observed before. Then we increase the dark lines towards the colored ones. Okay, so some of these things can be solved just by improving simulations and observations. The very bad news that I am putting in this slide are these ones. We relied a lot, the astrophysicists with particle physicists, because we were thinking, okay, they will build the CERN, they will build new accelerators, and finally they will find dark matter. No, they are not finding dark matter anyway. They are basically, the only thing that particle physicists are doing now is excluding regions in where, okay, dark matter is not here. So this is, I will not also go to the details because it's a very complex diagram, but what have to be clear in your mind is that the green region, this is basically the energy of the dark matter versus the kind of dark matter that we can have. And basically the green region is already excluded. Okay, so very small region of this diagram is remaining for places in where dark matter can be. And the worst news is that this line here puts the detection limit. If dark matter has the properties that are below this line, we will never be able to detect it. So, okay, we cannot rely on the particle physicists, I'm sorry. So we have to take our own techniques to try to figure out if the dark matter exists. And basically,
using simulations is a way, probably, to get the key and the answer of the if dark matter exists or not, and comparing it with observations. Basically, here you have three different kinds of simulations. This is what I was talking about before. You see the skeleton of the universe. This is only dark matter. And you can see that if we focus in one of these small regions that you see here, you see small clumps. These are the things that I told you before that can collapse because the dark matter doesn't feel anything else than the gravity. Okay? And what you can clearly see here is that if I change the kind of dark matter, the result is having a lot less clumps. No? If you see here, or I will make a zoom now, you can compare. This is the same simulation, changing the kind of dark matter that is in the simulation. Clearly, you have a lot of differences here, but the differences are always in the very small things. Okay, these very small things are in fact at the end in the universe, the things that are really not shining a lot. The very, very low surface brightness universe, the very faint universe is these small clumps, and also some kind of other structures that are in the middle of the clumps. Okay, so if we can get observations that can tell us if these things exist or not, these observations can tell us at the end if the dark matter exists or not in a direct way. So look, we have to look at the low surface brightness universe, a very faint universe, to see if really the dark matter is there or not. Okay, so this is why we want to go to the low surface brightness universe. I will not explain this diagram. I can go it later if somebody is interested. This is just telling you. The blue line is again a kind of simulation with one kind of dark matter. The red is one with another kind of dark matter, and the gray region here is the observations. And you can basically see different models can get different answers, and that's why it's so important, because if we get the observations, they will tell us which of these models is the one that is correct. We are just looking. And this is important to satellite galaxies that are very tiny galaxies that are around the central galaxies I was talking about. Not only that, also stellar streams, when you have a satellite galaxy, I can draw it. When you have a satellite galaxy, you have the central galaxy, the beautiful spiral, and the beautiful spiral that we call it central has the satellite galaxies that go around the main galaxy. Okay, these are the ones that we try to find to understand if the dark matter is there or not. But not only that, when a satellite galaxy goes too close to the central galaxy, it basically gets disrupted, we call it, and becomes a stream. This is a stellar stream. How many of these ones exist will tell us will tell us that the kind of different dark matter we have, because if we have no streams, it means that there are no satellites. It means that there is no dark matter. If there is plenty of these lines of stars, it means that the dark matter is there, because there are very small galaxies. Okay, so also looking for stellar streams also tell us directly if there is or there is not dark matter in the universe. This is also very faint and also can only be observed in the low surface brightness universe that I will go just right now. And more than that, you can have, these are for satellite galaxies, but let's imagine that you have also like small balls of dark matter that doesn't contain stars. These ones, you could never observe them because it doesn't emit light. It's dark matter, no? But there is a way to observe them. Imagine that this ball moves in that direction. What happens? This has gravity, no? Then it will make a hole here. So you will observe nothing, and suddenly a stellar stream has a hole. No, it can be nothing else than dark matter. Okay? So finding these holes in the stellar streams is also another direct proof of the existence of dark matter. And has not been observed because till now, our telescopes have not been able to observe things that are so faint as this. That's why we call it low surface brightness universe. You can see here the small holes that
a model has if you have a lot of small bumps or small balls of dark matter. This should be super continuous, but because of the dark matter, it basically is super broken. Okay. Okay, so low surface brightness universe. Current observations are not good enough, and they can be pretty. You can see nice galaxies. This is Martinez Delgado 09 was one of the first papers starting with amateur astronomers to work in this field that is the low surface brightness universe. And basically, this was the typical image of a galaxy, but suddenly he got this picture. So this is the central galaxy, and this is really what the galaxy looks like if you put a lot of hours of telescope. Okay, this could only be done using amateur telescopes because you cannot go to a professional telescope and tell them, oh, I would like you give me, I don't know, 500 hours of this telescope for a single object. They will tell you, nah, no, this is not going to happen. So, but you with the amateur telescopes, you can put 500 hours of your telescope to a single object, stack it, and end up, instead of seeing the pretty picture of the central galaxy, seeing the pretty picture of the stellar streams. This is the low surface brightness universe. And this was started by amateur astronomers. And now you have plenty of examples. Okay, this is the most famous one. You probably seen it. It was one of the astronomy pictures of the week, I think. It was in 2012, I think. That is a galaxy with a clearly two loops of a satellite galaxy with creating a tidal stream. Okay, so these streams are the ones I was telling you before. But we still don't have enough power in the telescopes to see if these streams have, for example, holes, or if there are fainter streams that can be also fainter streams around these galaxies. For the moment, we see one or two streams around the galaxies. We expect a lot more if the universe has dark matter. Okay, but we cannot observe them because the telescopes are still not good enough. So for our project, to discover what dark matter is, what do we need? Well, it's complicated. We need to observe, we need to resolve stellar streams and satellites. So this means that at least I should be able to distinguish if a dot that is in my image is a galaxy or is just a star in our galaxy. Okay? For that, we need resolution enough to be able to distinguish, to separate the photons that come from different regions of the satellite galaxy. This is the resolution. So we need high resolution and resolve also the width of the stellar stream. The second thing, the point is that to do that, we cannot go very far away. If we go very far away, the things get smaller if I go very far. So I can only keep myself looking at galaxies that are very close by. Yeah? So it's a restriction that I have, but this is a problem. If I keep my observations to galaxies that are very close, the central galaxy is super big. So with a telescope like the Hubble Space Telescope or the James Webb or the largest ground-based telescope that we have now in the Canary Islands, you can only see a very small piece of the galaxy. The field of view of the telescopes that are professional is like this. You could see only a very small picture of the galaxy. You want to see the entire galaxy and farther away to see the satellites and the streams. But with the big telescopes, you can only see a very tiny region of the galaxies that are close by. Okay? So to make a full picture of this galaxy, you need to make a mosaic. So you need to go and ask for time in a telescope that is a single object, several regions, hundreds of hours. This is not going to happen. We cannot ask for that in professional telescopes. Okay? So the wide field of view or mosaics cannot be done in this kind of facilities. So what we can do, also because although we cannot go to the large telescopes, we need it because we want to go as deep as possible, deeper than nobody else did in the past. So we want to observe things that have not been observed by anybody else in the past. We really need to collect all the light that is coming from a galaxy for hundreds and hundreds and hundreds of hours, or
to have a telescope that is 30 meters and collects a lot of light. Okay, so one or the other. We cannot get this time for example, they are going to build the 30 meters telescope in Chile. We could try to ask for hundreds of hours in this telescope. We are not going to get it. Okay, so we have a problem because our goal is important. We want to know what their matter is. So what we can do is something that was already done in a very clever way, that is not going in professional telescopes, but going in small telescopes. Okay, like diameter telescopes. And this was planned, but there is another problem. Smaller telescopes are located on Earth, and we have the atmosphere. So everything that we gain putting a lot of time in telescope, we lose it because the atmosphere blurs everything. We want this, and we get this. Although we could be going super deep and seeing things that are here that more or less you could not see with less time than hundreds of hours with these telescopes, you cannot distinguish if this is just a bump or this is several small clusters. Okay, so we have a problem with the atmosphere. And also the atmosphere shines a bit, so we cannot go at magnitudes. We are thinking that we want to go to magnitudes that are less than 31. This is our goal, okay? This cannot happen from the ground, okay? Then we are limited here with this, and we are limited with another thing that was shown before here in the pretty pictures from nebula. If you look Andromeda to Andromeda, you distinguish here Andromeda. This is the region of Andromeda. You take a picture, you see that, and you go, oh, very nice. If you put a bit more of time of observation around this system, you end up with all this. Okay. And this, oh, it's pretty, it's nice, no? Lots of nebulae and the C12 nebulae, super beautiful. But not for us. We are looking for this, not for clouds, okay? We call this galactic cirri, and we are super bothered by them. We don't want them. Are pretty, but we don't want them because they make us super confused about if we are observing a stream or it's just dust in the Milky Way. Okay, this is that gas and dust in our galaxy. We don't want it. The only way to distinguish between that and the gas and dust in the Milky Way is observing in different channels, invisible and infrared. A very interesting property of the dust is that emits a lot in the infrared. So if you observe in the infrared and you observe in the optical, if you see that in both channels it shines a lot, it's dust. If it doesn't shine in the infrared, then it's really a stellar stream. Okay, so this is shown basically here. The cirri are these things. This is colors. Infrared versus the visible, and basically in this diagram the cirri for here and the observation of galaxies for here. So if you do observations in visibles and infrared, you can split between if you are observing a tidal stream or a galactic cirri. Okay, so we need observations in the infrared, in the optical, and we cannot observe from the Earth. So that logical next step was obvious. Let's go to space. And we were happy that we prepared like all this summary of why we want to observe the low surface brightness universe, how important it is to distinguish between different dark matter natures, to prove really finally with the direct detection the dark matter. And the European Space Agency decided to give us the project. So this was approved by ESA 1 year ago. And here in Lund, we are now working super hard on making this finally possible, because in 2025 is when the European Space Agency is going to decide if launching or not the satellite. The satellite will be a very funny structure. It's like this. It's 4 telescopes, small telescopes. Really, it's less than half a meter. I think it's 35 centimeters, very small telescopes. 2 are in the infrared and 2 will be in the visible. So we can distinguish cirri from stellar streams. And also, what we are planning to do is in 3 years, observe 80 galaxies in the local universe and be able to reach a magnitude between 30.5 and 31 magnitudes.
that is the deepest that have never been observed before. In fact, in here you can see here is the collecting area, so that the amount of galaxies, let's say, that is going to be observed, and there you have the magnitude limit reached. You can see these are other surveys that are already happening. You have Euclid that was launched not a long time ago. Euclid will have a larger collective area, will look to a lot more galaxies, but will not reach as deep as what we need. There is one deep field in Euclid that is just a few galaxies that goes more or less as deep as what we want, and we will be lying here. That is basically like this almost 200, in between 80 and 200 galaxies, and going as deep as magnitude 31. So this is the idea of Arrakhis. And what we need really for Arrakhis to be a reality, we need to prove to the European Space Agency that the background galaxies can be subtracted, can be distinguished from the galaxies that we are observing, that the foreground stars, the stars from the Milky Way and the dwarf galaxies can be separated. You can distinguish what is a star and what is a dwarf galaxy. And to do that, what we are doing is to do simulations in where we make the simulation, a realistic universe. We make like if Arrakhis was observing the simulation, and we see if we can distinguish between all these things, the background galaxies, the satellite galaxies, the stars, etc. And just to finish, this is the work that we are doing in Sweden, led by me. Is the group of cosmological simulations. Oscar is the lead of the Swedish node of the mission. These are the simulations that we are going to do, and we call them the Harkonnen simulations. If somebody is a fan of the Dune book, will know why absolutely everything that will happen in Arrakhis will have this kind of names. I just warn you. So the simulations will be called Harkonnen, and we hope that will be something similar to this video that hopefully now will work. Please. No. It's transferring data. It's transferring data. We can stop it. Yes. I can watch in YouTube. Yes. Okay. It's just a finish for you to see how the universe evolves in the simulation. If it doesn't happen, okay. Well, the playback doesn't begin suddenly. Try to restart your device. Well, whatever. Anyway, we are doing simulations in Lunds, and we will hopefully discover what dark matter is with Arrakhis in the near future. Material astronomers, you have a very important role here, and we are more than happy that you can help with that, making more images of the deep surface blindness universe. So please continue doing the nice work that you are doing. Okay, and I will finish here. Thank you. Fantastic. Thank you very much. It is, I think it is a historic talk in the sense, since we started in 1937. Yes. We have never had such a vivid Catalan. Oh, yeah, I am moving a lot over there. You cannot stop me. So I was trying to come here to the video, but the camera had difficulty in following you. Yeah, I can imagine. But thank you very much. Really very nice. I was trying to formulate the question. Let's see if we can wait for that. Okay, it's still waiting for that. So you are starting from the point of view that you have a particle that has never been seen. Yep. So it's a model, and you put that particle into a wider model. A very advanced model, and that model will hopefully show you that you have some very weak luminosity objects. And now
So you know the truth already, but now you want the reality to fulfill it. Is that more or less yes? Right? Yes. The idea is basically we know the theory very well, but the observations have not been good enough yet to prove or disprove the theory. That's the problem. Okay, so it might be disproved. It might be. Okay, I thought you had the truth. I will never accept that I have said that, but I would be super happy that dark matter doesn't exist. I would love that dark matter doesn't exist, because I don't like that a scientist says that there is something that we cannot see, we cannot detect, and rules the universe. This is not science. So for me, it's a pity that we have something that dominates the universe and we cannot see it. I would be happy that somebody comes and says, dark matter doesn't exist, the problem is gravity. I would love that, but it's not happening. Yeah. And all the evidences points towards the existence of dark matter, but there is no direct proof. But you would be very happy if you can, in fact, see those faint wisps of luminance. Both. I would be happy if we can see the tidal streams with absolutely no break. Okay, there is no dark matter. I'm happy also. but so far, I mean, you couldn't see anything, even on those really good pictures that you showed us. If Arrakhis flies and does the observation that has to do, should observe something. If nothing is observed, is that there is nothing to be observed. How probable is it that you will actually get these satellites up in space? It's high, the probability, for many reasons. It's one alternative, I mean. Yes. Well, if we don't launch Arrakhis, there is no other mission that tries to do that. Okay. So it's just it's priorities, it's money at the end. And what happens now is Euclid is doing a good job, a lot, but it's not going as deep as Arrakhis. And we have now, dessa is asking us to prove really that Arrakhis will be better than Euclid and other missions that are happening. So it's the only thing that they are asking us. If we prove that we are better, that we think and we are completely convinced, then the Arrakhis will happen. And your simulations will be the ones, the simulations, the Harkonnen simulations will be the ones to prove to compare with observation. Okay, excellent. Yeah. Okay, some other question. I'm sure there might be some. Please feel free. Bengt. Yeah, you said that stellar streams could be a proof of dark matter, and holes in stellar streams even a better proof. Yeah. But you also said that if you find holes in stellar streams, could you really see what dark matter is? Can you? Yeah. So the question is that I have been saying that the stellar streams are a proof of dark matter, and the holes in the stellar streams are another level of proof of dark matter. But I also have seen that the holes in the streams are giving us information on the nature of dark matter. Yeah. So the idea is that the number of streams basically tells you how many satellites are there, and the number of satellites will depend on if there is or no dark matter. If there is no dark matter, there will be very few satellites. So we should observe almost no stellar stream. But if we observe stellar streams, another level is saying, okay, if the dark matter is very cold, well, as colder is the dark matter, the smaller the balls of dark matter can be. Okay? So if it is very cold, there will be a lot of very small balls that can break the stream. If it is not cold, if it is warm, then there will be less holes in the streams. And if it is hot, there will be almost no holes on the streams, just a few. So the number of holes in the streams is also giving you information on the nature, on how hot or cold the dark matter is. But not what it consists of. No, this should be from the particle physicists, but they are not doing a good job. You mentioned, I believe, that you will only be observing the rather nearby galaxies. Yes. How far away? And is that in the Virgo cluster, or it's on the local group? Or? It's under a lot of discussion. Our first goal was observing only things that are not farther away than 40 megaparsecs. But now we see that probably to see enough of these streams, we have to go a bit farther. So we are pushing to 50 megaparsecs. That is a bit farther than the big cluster. Yes.
Yeah, but so Yeah. okay, the Virgo cluster Yeah, is within reach. But we don't want galaxies in the clusters. We want very isolated galaxies, because if they are in a cluster, this can also disrupt the streams, and we don't want disruptions because you have neighbors. We don't want neighbors. It's a quite delicate But project. yeah, we are selecting the sample. It's one of the key points of the Arrakhis, selecting the sample. We have a very big group devoted to selecting the sample. Yeah. Okay. Any more questions? You still have a chance. Yes. Question for Please, louder. I have a question about the graph of the discrepancy of the speeds of the outer stars in a galaxy. Yeah. I can draw it if not. Yeah. Question is this: the differences in the expected speed and the observed speed indicate that the dark matter has to have different density within the galaxy than the bright matter. Yeah. Why should it be so? Why if the interactions are by gravity only, why should these two matters have different densities then? The question is basically that when you see the velocity of stars around a galaxy, when there is dark matter or not, if the difference means that there is also a difference on the density of each material, of the stellar material and the dark matter. The same density, the distribution of density as dark matter, then we probably wouldn't observe the discrepancy, right? Yeah. So why should they be different then? There is a difference just because the dark matter doesn't interact with anything, but the normal matter, yes, because the normal matter interacts with itself. It makes that the stars are created in, for example, a very thin disk. So the fact that everything can cool down, can get colder and settle in a disk like a pizza, this only happens with matter that can radiate photons. The dark matter doesn't have this problem. So dark matter is basically spherical, is a ball, while the stars are in a disk. So the density distribution is a lot different just because of that, because the normal matter can cool down and generate a disk. That's the difference. Yeah, but we know that the dark matter should be spherically distributed in the galaxy and a lot different density distribution than the stars. It's a very good question. It's not exactly spherical, and it's also a lie that dark matter doesn't interact with normal matter. It's going one step further, but because they interact with gravity, there is something that is called dynamical friction. That is basically, it's like they frictionate the normal matter with the dark matter by gravity. So one thing slows down the other and changes the structure and the density of one of the other. So really, the dark matter is influenced by the regular matter because of this friction. And then it can be not spherical. Okay. Is there any question out on the net? You might try that with your mic on. No one? Okay. Anything else here? Last chance. Okay. You know that I have a small thing here. You have to notice that his skirt is definitely compatible with the weather. Yeah, I am known here in this division because I am getting new shirts for every different season in Sweden. So I will keep doing that. It means we'll have to have you here as a guest very often so that we can observe these changes. Okay. And another compatibility might be the wrapping paper of this little thing. Okay. So nice. Let's put this away. But thank you again very, very much. Thank you to you. Thank you a lot for the invitation. Very nice to have you here. You might have to practice your Swedish. I will. On the content of this. Good. Thank you. But it's about the 100 years of Swedish astronomy history. Oh, in Swedish. In Swedish. That's great. So thank you. Yeah. No, I am really practicing. So doing it perfect. So the dictionary. I'm if you need one, I'm sure you can find something. Yes, I have one in my office. So thank you very, very much. Thank you a lot. Thanks. Thank you. Thank you very much. Thank you. Okay. Excellent.
So that's wrapping it up. Det är dags för oss att avsluta. Stort tack igen. Hoppas att det gick ut hyfsat bra på nätet det här också. And some of those videos probably need to be preloaded somehow. Yeah. But that's not a problem. We had quite a lot of interesting. The presentation is available online, so you just need the link and you can access the presentation and the videos. So if somebody wants it, well, if you give me the link, I will make a report from the meeting, and then the link can be included, so that we can all admire your vivid thought. Thank you. Okay, så tack så mycket för ikväll. Detta här var ju sista mötet just för i år då, av den här typen. Notera då att det fanns fortfarande möjlighet att vara med på vår lilla 50-årsfest för observatoriet. Och sedan är det väl dags för nästa år faktiskt. Och då kommer vi med nya friska krafter och initiativ. Så välkomna tillbaka. Vi ses igen. Ha det så bra. Hej på er. Hej hej.